Jag heter Fredrik Lilja och jag är chef för Retail Tech. Och retail på Svenska Spel, det är där vi säljer våra produkter ute i fysisk butiksmiljö. Du har säkert sett när du ska gå och handla mat eller du är inne på en bensinmack eller en spelbutik eller kiosk, så ser du vår utrustning där. Retail är ett prioriterat område på Svenska Spel, vilket gör att vi på Retail Tech måste växa för att kunna möta det förändringsbehov som finns. Det gäller både att bygga ut befintliga team så vi blir fler och sätta upp nya team för områden där vi inte har några tjänster idag. Det kan vara till exempel att man vill kunna handla våra produkter i en självskanningslösning, då måste vi finnas där. Det kan vara att ombuden vill se sin försäljningsstatistik direkt i mobilen, då ska vi finnas där och erbjuda den tjänsten. Det är ju faktiskt folks drömmar som passerar genom våra system. Jag tycker att man ska söka jobb hos oss om man vill jobba på ett teknikbolag i en spännande bransch. Hos oss får man både en trevlig miljö som genomsyras av teamarbete och sammanhållning, och man får möjligheten att jobba med modern teknik och kompetenta kollegor. Väljer man att söka sig till mitt område får man även vara med på en spännande resa där vi växer och blir fler med alla möjligheter som det innebär.